Så den stora frågan är, hur lär vi oss att älska oss själva utan att vara egoistiska och självgoda? Det är frågan, och denna podcast den kommer ge dig svaren på det och mycket mer. Mitt namn är Marika Tapper och varmt välkommen till Hemligheterna bakom att älska sig själv. Hallå där fantastiska, magiska, underbara du, och varmt välkommen in i denna stund. Det här är ju en stund för dig att helt och fullt ta emot. Ta emot kärleken som alltid väntar på dig, som alltid vill få din tillåtelse att wowa dig och expandera ditt liv in till något större, in till något skönare. Och det bästa av allt är att du inte behöver tänka dig till hur du ska agera och göra för att vara på rätt sätt, för att få rätt resultat, utan du bara slappnar av och känner dig mer och mer och mer trygg med dig, vilket gör att du känner dig mer och mer och mer trygg med livet. Och då stärker du modet mer och mer och mer och mer till att följa ditt hjärta, till att lyssna in och känna in och våga vara den magiska, underbara skapelsen som du redan är menad att vara. Och då går du bort om det du har gjort till sant hittills. Det innebär att du inte är begränsad av hur någon annan har inbillat dig att du är, eller hur du har anpassat dig till att vara, utan du är fri. Fri att nyfiket ge dig själv tillåtelse att vara så kärleksfull som bara du har kapaciteten till att vara. Så om det känns som ett ja för dig, och att du är mer redo och mer villig nu än någonsin att utforska, men vem är jag bortom allt det jag har gjort i sant? Och hur är jag när jag möter mig själv med kärlek? Ja, men varför inte säga ja till den här stunden, eftersom att det är just den här stunden som är nyckeln in till ett större liv. Eftersom att det stora obegränsade livet där du är den orörda, obeskrivliga potentialen, den finns redan här. Du behöver bara avslöja dess närvaro genom att ge dig själv nyckeln in i dig, vilket är samma sak som att slappna av in i dig och våga ta emot dig. Våga ta emot den här stunden så som den här stunden är. För oavsett hur det känns att vara du precis just nu, så är det den upplevelsen som fyller funktionen till att stärka dig i modet att vara du. Är du med? Så livet hela tiden pushar dig in till att möta det obehagliga, till att möta det obekväma. Varför? Jo, för att en obekväm människa som är villig att möta sitt obehag är en av de mest kraftfulla människorna. Varför? Jo, för att den människan släpper sig själv fri från det som pågår på planeten jorden precis just nu. Det innebär att den inte är bunden av rädsla, utan den är fri att agera utifrån kärlek. Och det är därför du är här. Du föddes av kärleken själv. Det innebär att du föddes för att älska. Du föddes för att älskas. Du har tränats till att vara rädd. Men ju mer du stannar upp och vågar landa in i dig och möta obehaget av att det känns så märkligt att vara med mig själv när allt är stilla.
Ja, men ju mer forsar ju allting ut ur dig som aldrig tillhört dig. För krig och att vara otillräcklig och att vara värdelös och att känna allt annat än kärlek, det fanns ju redan på planeten jorden innan du kom hit. Det innebär att ingenting av det tillhör dig. Du har bara tränats till att fungera utifrån det kollektiva och så har du gjort det till sant om dig, fast det har aldrig handlat om dig. Så du är en del av det kollektiva uppvaknandet i en individuell form genom att du är skapelsekraften själv. Så du är skapelsekraften som kommer igenom en individuell form, tar del av ett kollektivt uppvaknande och kan välja att ta emot all kärlek, all trygghet, all obegränsad potential som alltid funnits här. Så att det är en nyfiken lek. En nyfiken lek att leva livet. Och nyfiket utforska vad är möjligt denna dag, denna stund. Och det är bara du som kan ge dig tillåtelsen att vara trygg med dig och det som pågår inom dig. Så hela livet, hela simuleringen av illusionen är en intern upplevelse. En inre upplevelse mellan dig och skapelsekraften som du är. Skapelsekraften är ingen en stor kraft utanför dig som du måste förtjäna genom att göra rätt och piska på dig hårt och följa alla regler. Nej, du är skapelsekraften. Du har gett dig själv tillgång till en individuell form för att avslöja din egen närvaro. Är du med? Därför så behöver du inte förtjäna kärlek, du behöver inte förtjäna trygghet, utan allt handlar om vart placerar du ditt fokus och hur mycket tillåtelse ger du dig själv att leva utifrån ditt hjärta och det som känns sant för dig. Det som känns sant för dig i den här stunden är din sanning. Så att följa din sanning är inte att skriva ett helt regelverk. Alltså, det här är jag och så här är jag och jag måste göra så här och jag måste följa det här. Och då kan jag känna mig trygg med att jag har kontroll på allt så att då kan jag slappna av och vara en robot. Nej, att leva utifrån din sanning är att leva utifrån det som känns sant i det här ögonblicket. Och det är föränderligt. Så det är någonting som du nyfiket tillåter dig att känna in och leva utifrån. Så du lever ditt liv inifrån och ut. Så du vränger dig själv ut och in. Inte för att vara till lags för någon annan, utan för att avslöja din fulla potential inför dig själv. Så att du börjar bekräfta dig, så att du börjar höra dig, så att du börjar känna dig, så att du börjar vara den du är menad att vara. Och då inser du att wow, när jag hör mig hör jag den högsta intelligensen, när jag ser mig ser jag den högsta intelligensen, när jag känner mig känner jag den högsta intelligensen. Oh my god, när jag tar på mig tar jag på den högsta intelligensen. Wow. Hur är det ens möjligt? Det är möjligt för att vi lever på planeten jorden i en mänsklig upplevelse. Så att vara i en mänsklig upplevelse har aldrig varit begränsande. Och när du inte lever i hierarkin av att det finns högt vibrerande bla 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 och det finns lågt vibrerande bla bla bla, eller det finns himmelrike bla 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 och det finns helvete bla bla bla, utan du lever i oneness, du inkluderar allt och inser att allt är skapat från samma källa.
Då ger du dig själv kraften. Kraften att vibrera den mest mumsiga, wowiska för dig. Då börjar du leva ditt liv för dig, det som är gynnsamt för dig. Och vara den som visar kärlek för dig själv och de runt omkring dig. Och då är du inte så investerad i specifika resultat eller specifika relationer eller specifika mål. För att du väljer att se dig själv genom den högsta intelligensens ögon. Och vara en del av uppvaknandet som ändå pågår. Och ta del av expansionen genom att ge dig själv tillåtelse att vara i den mänskliga upplevelsen. Tack vare att jag är människa i mänskliga upplevelse har jag kapaciteten att stärka modet och avslöja den sanna potentialen inför mig själv. Inför mig själv. Så utan mina mänskliga upplevelser och min tillåtelse att känna det jag känner och vara den jag är, så är jag bara som ett tomt skal som har väldigt mycket åsikter, väldigt mycket tankar, väldigt mycket värderingar, men helt oförmögen att känna friheten, känna vibrationen av kravlös kärlek. Vilket gör att du inte har kapaciteten att agera. Agera orädd. För att du vet att du är supportad. För att du vet att du är älskad. Så därför så tränger livet in dig i obekväma, obehagliga ögonblick. Så att du en gång för alla ska kapitulera inför dig själv. Och släppa taget om bilden som du har av dig. För att vara fri. Fri att nyfiket utforska det föränderliga du är. Och när du inte håller dig fången i dåtiden, så är du inte så berörd hur andra ser dig. Eftersom att du inser att andra ser mig till den grad de ser sig själva. Och du har inte längre tid med att försöka övertyga andra om saker och ting. Eller försöka inbilla dig själv och manipulera dig själv till att ta del av någon fantasivärld. Utan du vill leva livet. Du vill känna livet. Och du tar inte längre dina andetag för givet. Det innebär att du inser att det kan vara över när som helst. Om jag inte har tillgång till min andning, så har jag inte tillgång till liv. Då har jag inte tillgång till leken på planeten jorden. Och det skulle ju vara oerhört tråkigt. Om jag har varit på planeten jorden utan att ta del av leken. Den fria leken. Den fria leken där jag får vara precis så som jag är. För om jag är så som jag är, så är det så jag är menad att vara precis just nu. Och genom min tillåtelse att vara så som jag är och vara sanningen för mig själv, känna sanningen inför mig själv, så vågar jag mer och mer och mer och mer navigera livet från mitt hjärta. Och det gör att jag navigerar livet tryggt. Oavsett vad som uppstår. För jag är inte längre i konflikt med mig själv. Om jag inte är i konflikt med mig själv, så är jag inte i konflikt med livet. För då är det skönt att vara jag. Och då försöker jag inte efterlikna någon annan, som att någon annan vet någonting som jag inte vet. För att jag istället blir så uppslukad i att nyfiket utforska vem jag är. Och träna mig till att navigera utifrån hur jag är. Och villigt ta emot feedbacken från livet. Hur känns det här för mig?
Hur känns det här för mig? Ah, okej. Okay. Det är feedbacken jag får. Ah, om jag äter det här, då får jag den här feedbacken. Okej. Okay. Om jag är med de här, okej, det är feedbacken jag får. Okej, men när jag gör det här, hela tiden går tillbaka till hur känns det för mig? Då lever du hela tiden i din egen feedback. Och ju mer du navigerar utifrån det som känns skönt för dig, i det som är i linje med den du väljer att vara inför dig själv, ju mer och mer och mer stärker du modet till att navigera utifrån ditt hjärta. Och till en början så är det så galet obekvämt. Och det är så galet obehagligt. Varför? Jo, för att du har tränats till att tro att den du är inte har något värde. Du har tränats till att tro att ditt värde ligger i det du presterar. Så om du inte presterar någonting så är du inte värd någonting. Om du inte syns så finns du inte. Men när du börjar föra ditt fokus inom dig så börjar du finnas där för dig. Du börjar bli synlig för dig själv. Det innebär att du börjar möta allt det du försökt dölja. Och till en början så är det obehagligt för att du får för dig att det är fel. Du får för dig att det du känner, det du tänker och det du är fel. Och om du då inte väljer aktivt att vara tillräckligt nyfiken på, okej, men vad finns bakom eller bortom allt det här obehaget? Så börjar du distrahera dig igen i olika, inte vet jag, sociala flöden eller komplicerande, invecklande stunder som känns bekant. För att du vill återta känslan av det bekanta, att okej, men jag känner mig rätt så avstängd till livet, men det är helt okej. För nu har jag i alla fall kontroll. Men ju mer du landar in i dig, ju mer börjar du nyfiket utforska det okända. Eftersom att den jag är en obegränsad potential som expanderar i varje stund, så innebär det att det finns något nytt tillgängligt i det här andetaget som aldrig funnits tillgängligt i mitt liv innan. Wow! Ja, men då är jag nog villig att ta emot det. Då är jag villig att känna det. För allt jag vill är att uppleva frihet inom mig. Allt jag vill är att känna kärleksflödet och tryggheten pulsera igenom mig. Ja, men då ger jag mig själv tillåtelsen att slappna av tillsammans med mig och möta det som är här. Då behöver jag inte distrahera mig bort i att jag måste tänka rätt, nu måste jag hantera det här rätt, nu måste jag använda rätt verktyg, rätt metod, vänta nu, jag måste skriva en påminnelse, nu måste jag, nej, du måste ingenting. Eftersom att hela ditt liv är förskapt för att du ska vara i just det här ögonblicket och ta emot just den här stunden. För att tillåta dig att känna ännu mer av dig. För ju mer du känner dig, känner du den högsta intelligensen som älskar dig kravlös och som bara vill wowa dig i varje stund och som säger hej. Hej, jag ser dig och jag hör dig och jag älskar dig. Jag ser dig och jag älskar det jag ser. Wow! Hej, är det så här att uppleva livet genom de här individuella ögonen? Wow! Supercoolt! Och när du ger högsta intelligensen att skapa fritt genom dig, men då blir ditt liv lekfullt. Varför? Jo, för att den högsta intelligensen är den kravlösa kärleken som älskar att leka.
Och när du ger större utrymme för det att ske, så känner ju du det mer och mer och mer och mer och mer. Eftersom att allt du känner är dina tidigare val. Och eftersom att du har valt om och om och om igen att möta dig där du är. Fånga hem alla delar av dig i den här stunden. Vara närvarande i den här stunden. Så exploderar ditt liv mer och mer och mer och mer och mer. Det gör att du inte längre delar upp dig själv. Åh, jag har ett sinne och jag har känslor och jag har en kropp och jag har ett liv och jag har det och jag har det. Och du lever inte så uppdelad längre. Det gör att du inte spelar så många olika roller längre. Utan du samlar hem hela dig. Tillåter dig att vara hela dig i varje stund. Och det gör att livet blir mycket enklare. Och mycket skönare. Så tusen tack för att du är här och vaknar upp till ett skönare, enklare liv där du inte behöver jobba på dig själv för att du inser att det är inget fel på dig. Och det har aldrig varit något fel på dig. Och det är därför de här metoderna och teknikerna aldrig har fungerat. För det har aldrig varit något fel på dig, så därför har de aldrig behövts. Utan det har bara varit ett sätt att frånhålla dig kärlek, att vara i en ständig jakt efter dig genom att hela tiden jobba på dig själv och hitta nästa metod och nästa teknik och nästa och nästa och nästa. Om du känner att du är redo att leva från hjärtat i det här jordelivet, i den här stunden, så finns ju upplysta stunder 4 gånger i veckan, helt kostnadsfritt, där du dyker upp bara för att ta emot. Och sen så är det en fri frågestund varje tillfälle där du får ställa dina frågor och där du får dela precis det som pågår i ditt liv precis just nu. Om du vill ha mer och större vägledning kontinuerligt varje vecka, så startar ju period 3 igång i transformationssamtalen. Nu är september. Sen har vi även en retreat i november om du verkligen vill känna hur det känns att bli helt och fullt omfamnad och omsluten. Och, så finns ju det också tillgängligt. Och du hittar all information på marikatapper.se. Och se till vilken grad du väljer att vara. Du bara vet att det är tillräckligt. Den du är tillräcklig. Så tills vi hörs igen. Var snäll mot dig. Hej då! Hemligheten med kärlek är att den bor redan inom dig. Därför kan du nu sluta leta hos andra. För när ditt fokus är på rätt plats faller du djupare in i kärleken du längtat efter. Och med lätthet får du uppleva trygghet, värme och frihet.